Här fräser det kroppkakor i pannan. Men Jimmy, alltså, en kroppkaka kan se ut på olika sätt, förstår vi plötsligt. Precis, det kan man ju verkligen göra. Hur mycket jobbar du med det visuella? Men det måste man ju verkligen göra otroligt mycket. Men först går jag alltid i smakbilden och att det ska vara sjukt gott. Och sen får man väl försöka hitta paketeringen. Hur ska man göra det snyggt? Det är väl det som är det svåra egentligen. Och titta på den här grejen till exempel, ja, som du har gjort. Ja, den är fin. Och det är ett mönster på det där. Ja. Kolla, hur har du gjort det? Ja, precis. Så det är... Titta nu. Exakt, jag gör egna silikonformar. Som har ett mönster, så bakar jag själva maten i silikonformen och så får man ut det mönstret. Så vad är det för material där runt? Runt där så är det mousselinfärs, en färs på gris och kyckling. Då, som jag stryker ut jättetunt på den här mattan, så lindar jag in köttet i det. Vilken är det som har den mörkare tonen? Det är en duxell på svamp och trumpetsvamp och kantarell och sådär. Och det är en massa olika lager. Och är det där också silikonformen, alltså själva... Själva kroppkakan är bakat i en silikonform då, så man får det här fina linjemönstret och sånt där. Så det är lite sådana små detaljer som man försöker komma på som kommer. Men när du liksom tänker ut det här, går det till andra kockar eller går det liksom till pysselbutikerna? Ja, men det är både och faktiskt. Det är scrapbooking-butik. Otroligt lärorikt. Där kan man hitta hur mycket inspiration som helst. Jag hittar inspiration från kockar, restauranger, alltså you name it. Kommer detta vara det recept du jobbar efter? Det vill säga, hitta på lite udda grejer så det blir snyggt, men det ska gå fort så att du hinner göra det under själva tävlingen. Det är mycket sånt. Man försöker ju lösa situationen med då, silikonform och sånt, för att det ska gå så himla fort under tävlingen. Men framförallt ska det vara otroligt gott, och det gäller bara att hitta lösningar på hur hackar man löken på snabbaste sätt och sådär. Men... Men om du nu har kommit på något litet trick sådär, gäller det inte att vara lite hemlig med det där då? Jo, men så är det ju verkligen. Absolut. Ja, det här är tv vill jag bara säga. Precis. Nej, men jag kan ju berätta hur man gör, men sen är ju själva receptet ju alltid hemligt tills dagen det, såklart. Men... För att få det till exempel att släppa från en silikonform, då kan du inte ha vilket recept som helst. Nej, så är det ju. Nej, det där har ju bearbetat i säkert 2 år nu för att hitta det rätt. Så säg ingenting. Jag gör inte det nu. Nej. Vad får vi då? Beskriv rätten. Ja, men vi ska laga lite av variant på vinnarrätten som vi gjorde igår. Kroppkaka, fylld med stekt svamp, ostkräm, lite picklade kantareller. Det vi gjorde där hade vi en huvudvara som skulle vara svamp och potatis. Då. Mm. Skulle vi skapa en vegetarisk rätt på det. Och då föll det ganska naturligt med en kroppkaka som man steker då. Ja, just nu är tallriken här lite tom, men det kommer alltså en kroppkaka och sås då. Ja, lite champagne, sås, ostkräm, men lite mer grejer såklart. Marcus snackade om att du var extremt strukturerad i huvudet. Hur ser det liksom som en sorterad bokhylla i huvudet, eller liksom hur, långa listor? Eller hur, ja, men det är ju så otroligt mycket som ska göras på plats liksom, i köket, så det gäller att ha otroligt långa listor. Var strukturerad, uppmarkerad i minsta detalj för att du inte ska glömma bort något. Hur många olika timer som helst när sakerna ska gå in i ugnen, tas ut från ugnen, så du slipper tänka på det under tiden som du lagar mat. Det är helt otroligt. Kan du drabbas av någon vild och galen längtan efter att bara stå hemma och brassa? Liksom? Ja, garanterat. Alla där veckan. Det är det, då njuter man ännu mer när man verkligen får bara stå hemma med ett glas vin och laga mat. Liksom. Det är... Hur lång tid har du från detta ögonblick till det att du står med och håller på och tävlar? 5 månader ganska exakt faktiskt. Så... Då vet du exakt vad du kommer göra i 5 månader. Ja, exakt. Och sen efter det fortsättningsvis då, 1 år till. Då, liksom. Så det är ju... Nej, men jag har ju funderat på det här otroligt länge. Jag har tävlat väldigt mycket inom matlagning. Så det här är något... Det här blir ju sista jag gör i tävlingssammanhang inom matlagning, så det skulle bli otroligt. Fråga Tommy Myllymäcken. Ja. Ja, om du kommer två, då kör man ett varv till. Ja, jo, precis. Den är jobbig, men... Ja, så är det. Men har du liksom detekterat dina utmaningar nu då? Vad du måste jobba mest på? Nej, men det där kommer nog med tiden också. Det här är en helt ny tävling, men det gäller ju att hitta ett starkt team också med massa olika positioner och erfarenheter. Man kommer ju aldrig klara det här själv. Liksom. Det är ett otroligt stort lag bakom det som stöttar en. Och liksom, det gäller ju att hitta... Vad är du sämst på? Vad är du sämst på? Jag tror, alltså, det är ju skaka. Det är liksom darriga händer, men det är något man övar på hela tiden. Liksom. Men, ja. Alltså i skarpa lägen. Ja, skarpa lägen så är det. Men det gäller ju annars. Liksom, att man, men jag känner mig ändå trygg i min matlagning. Så det är liksom... Mm. Ja. Vad är man sämst på? Kommer du tänka mycket nu på om du ska ha 4 kantareller eller 3?
Det gör jag hela tiden. Det är varje natt när man ska somna. Liksom. Ja. Nej, men det är det jag tänker på matlagning konstant, garanterat. Det är liksom... Men är inte ett udda nummer nästan alltid bättre än ett jämnt? Alltid, jag brukar alltid, det är det man vill ha. Nu blev det ju 5 stycken där, liksom, när jag skapar mig 2 lökar, liksom, så allt är udda. 3-stegsraket i en ingress är bättre. det är korrekt. Ja, precis. Ska du vända... Du steker dem bara underifrån, de där? Ja, precis. Så kommer jag ösa dem lite med smöret och sen i med massa örter. Och sen, nu vill jag få den här krispiga ytan under. Mm. Så det blir, min tanke redan från början var att jag vill skapa en svamptoast eller kantarelltoast, men på ett nytt sätt. Då kom kroppkakan in i bilden också, men då vill jag steka den krispig på undersidan så den får den här frasiga ytan. Så du får en skillnad i strukturen också? Ja, exakt. Så det är ju, jag jobbar otroligt mycket med smak och textur. Liksom. Det är där man hittar... Och temperatur kanske? Ja, absolut. Men... Får vi kall sås då? Eller? Nej. Nej, men det blir ju lite milda garnityrer, men kantarellerna blir ju rumstempererade. Och så. Mm. Men att man fokuserar när man ska lägga tallrikar i tävling och sånt, så vill man ju kanske ha vissa saker vackert upplagt. Mm. Sen kommer man med något som är väldigt varmt i slutet och ja, en varm sås. Det är liksom det som... Jimmy, kul att du vann. Det är underbart att du kommer hit lite då och då. Ja. Det ser det vi fram emot. Ja, och så får vi heja hem på dig i tävlingen också. Ja, underbart. Ja, när Jonas Lagerström kommer från Ettoall. Då är det perfekt. Det ska alltid vara lite mat. Och dryck, Maja. Ja, välkommen. Faktiskt helst. Titta vilken tjusig rätt vi får här. Eller hur? Av Jimmy Bocuse d'Or-rätt kan man säga. Precis. Kroppkaka. Ja. Med då svamp i? Ja, det är fylld med lite tryffel, lite kantareller, svart trumpetsvamp som jag stekt. Så jag stekt den här kroppkakan efter det. Mm. Så man får den här bärmen. Vad ska du göra med de där 2 som är över då? Ja, det tänkte jag bjuda personalen på såklart. Vad ska vi göra? Okej. Okej då. Vi skickar iväg den. Så då har vi en kroppkaka som jag har stekt, som är fylld med stekt kantarell, lätt champagnesås, smaker som krondill, lite fänkål, picklad kantarell. Mm. Precis, så, och under det här jag tänkte också att den här kroppkakan ska vara lite som den här kantarelltoast. Så det är en ostkräm under också som man hugger in i allt. Liksom. Man vill liksom ha alla krämen smaker bra. På en ja, gång precis. Här. Det är kanske lite lager på lager. Och, En deciliter av den här krämen skulle man kunna hinka i sig. Oj, vad den smakar gott. Ät inte nu, ska du säga något om vinerna precis? Ja, jag kör. Så här kan ni njuta. Så prata göra. Ja. Nej, men... det var ju lite utmaning eftersom ni tävlade så sent igår, så visste ju inte jag riktigt vilken mat det skulle vara. Jag visste att det skulle vara en vegetarisk rätt och jag visste att det skulle vara någonting gjort baserat på gris. Precis. Så jag tänkte att jag tar med mig ett vitt och ett rött som är, om man vill ha liksom, man har en maträtt och så vill man ha både vitt och rött till. Mm. Ja, men då ska man tänka att det vita ska vara ganska kraftigt och det röda ska vara ganska lätt. Det ser ut som det var ganska gott. Ja, och det var ju så gott. Ja, bra. Ja. Och bara doften av att vunnit. De har öppnat den nu doftar ju enormt. Ja, det är mycket doft. Vad sa du? Nej, men jag tänkte då att man ska liksom egentligen... Det är Sydafrika i temat. Så att jag har 2 stycken och jag är så himla glad för de här vinerna. Jag är superexalterad idag. Och till att börja med, etiketterna på de här vinerna. Det är så vackert. Det var väl liksom det jag kunde matcha till din extremt vackra mat här. Och vi är på det vita vinet med en druva som heter Chenin Blanc, som det är den vita druvan som faktiskt Sydafrika är mest känd för. Som vi annars hittar oftast i Frankrike. Men här har den länge hetat sten och inte varit så hög kvalitet. Så nu börjar de döpa om den och skriva Chenin Blanc på etiketten istället, eftersom den druvan har högre rykte. Och så producerar man väldigt bra viner. Och sen då, det andra vinet som jag tycker också... Det här är jag ju ännu mer exalterad över. Och det är alltså en druva som heter Pinotage från Sydafrika som har jättedåligt rykte. Man har gjort mycket massproducerat som inte är bra. De är sträva, de är rökiga, de är tuffa, obalanserade. Och så har man nu här, det är en blandning faktiskt mellan den kända druvan Pinot Noir och sen så. Så man har korsat dem och skapat den här druvan i Sydafrika. Så det är verkligen deras egen druva. Men här har man gjort det då mer i Pinot Noir-stil. Och Pinot Noir är ju... gör vi ju de dyraste vinerna i världen på. Superlätt, elegant, hög syra. Och om man ska ha till vegetariskt, till svamp, till lättare kötträtter, tyngre fiskrätter, är det så bra. Alltså det här vinet är så gott. Superbra. Och båda är tillfälliga. Då. De är lite högre i pris än vad jag brukar ha med mig. De ligger på, det röda ligger på 169 och det vita på 189. Men om man tänker att vi brukar kanske lägga oss på en hundring på en flaska och så vågar ni lägga 60 kronor till, då får man väldigt mycket för pengarna. Så att det är, de här vinerna är värdare. Och jag känner livet i mig.
Det var väldigt bra. Vad härligt. Härligt. Mm. Man kan ju också konstatera att det är skillnad på en kroppkaka och en kroppkaka. Ja, alla har sin plats. Ja, absolut. Om det här är en vinnarkroppkaka. Mm. Nu ger jag mig på här också. Har du några tankar redan kring tävlingen? Jag har ju tänkt på tävlingsmatslagning hur länge som helst. Men nu är man ju mer nyfiken på vad de kommer släppa för uppgift. Mm. Själva den organisationen. Det är ju det man går och väntar på. Sen kan man ju tänka på vad man gillar för mat hela tiden och vad man vill göra. Men det är vad vill du ha för råvara för uppgift? Ja, men jag skulle gärna se att det kommer någon fågel faktiskt. Jaha. Fågel som huvudpjäs eller huvudråvara. Rapphöna. Ja, ja, men, någon slags fågel. Mm. Ja, vad härligt. Ja, men alltså det här var gott. Eller hur? Jag kan inte riktigt prata. Eller jag har känt att det är fredag fast jag ska visst jobba. Men om råvaran kommer det vara kroppkaka, då är du hemma. Då har jag mina varianter liksom. Jag har ju, den här har jag ju tagit fram under en väldigt lång period. Ett tag var den fylld med purjolök för att jag ville likna vichyssoise som är väldigt klassiskt med potatis. Mm. För att det var ju potatis och svamp som var huvudråvaror. Mm. Och sen kände jag att det här blir huvudpjäsen, det måste innehålla svamp. Då har jag allt på ett liksom. Men du, Marcus Odile sa att du var tvungen att börja den här kväll, men du kanske kan vila lite, eller? Ja, jo, men så är det. Men man går ju runt och tänker på det hela tiden, men det är klart man försöker njuta. Nu ska jag faktiskt åka ner till västkusten och göra ett gästspel imorgon, så det är bara på det igen, liksom. Så det är kul. Ja, tack du har för att du tittade förbi och stort grattis. Tack så hemskt mycket.